Oh my god, oh my god. Men det är ett väldigt bra läge för Frida Karlsson nu. Oj, vad inspirerande. Åh, jag tappar det där, jag tar det där. Kolla! Hon är i rygg! Det var över 50 sekunder. Det var efter skidbytet 1 minut och 2 sekunder som hon var efter med 1 mil kvar. Sen har det gått fort. Och nu ligger hon i Vilket bra läge! Nu börjar hon trycka. Kom igen, kom igen! Hon har jävligt mycket bättre tid. Nu har Johan lite gynnsammare att kunna ligga i suget här bakom. Åh, fy fan. Hon kommer in i suget. Åh, fy fan. Och så gör den ut. Ja, så gör hon det då. Helvete. Helvete! Håll den här ryggen slipstreama förbi den jäveln! Och det är nu allt ska avgöras. Therese Johaug eller Frida Karlsson. Nu jävlar!